glad skit va? Ja. Går du framåt? Nej, det är ju bakåt än så länge. Jo. Nu kan jag trampa på den, men jag vågar inte. En spik. Jag vet att det är detta, men jag vågar ändå inte. Vågar inte testa. Kolla vad stort badrum vi fick. Ja. Jävlar. Oj, vad konstigt det ser ut när man ser rakt igenom. Mm. Wow. Äcklig skitstolen ute. Ja, alltså hur såg det ut när det kom ut i luften? Jag kan gå och titta. Ja. Rätt så trevlig ändå. Ja, jag tycker också det. Kan det verkligen vara bajs? Jag vet inte. Eller typ 25-20 års skit bara. Nej, det kan det ju inte vara. Men det var ju bra den pinnen. shit. Det blir någon mossa som har växt eller något konstigt. Stoppa ner näsan och lukta då. Nej, men ja, det är ju sån prima jord ju. Ja, det måste vara bajs. Jag vet fan inte. Det är den vi får plantera med sen. Där kan vara skitmycket. Skitmycket. Jättebra näring. Ja. Jaha, ja, då går det bra då. Ja. Mm. Jag har folkhälsat på idag med. Jaså? Ja. Vad roligt. Det är ju riktigt superhärligt väder idag. Det är det. Ja. Rätt så varmt i solen faktiskt. Igår så bara frös, och varje dag vi har varit där så har vi fröset och fröset, och barn har varit helt iskalla. Och så idag är Bellan hos barnvakt i ett par timmar så att jag kan rensa i stallet. Men det är, idag hade det ju varit den dagen det inte behövdes. Precis, hon hade kunnat sitta ut, men hon hade bölat ändå. Hon tyckte, ja, hon hade tyckt det var jättetråkigt. Så det är skönt, nu så hoppas jag att jag får tömt där så att jag kan få platta till. Och så ska hästarna gå på det jordstampade så länge så att jag får hit dem i alla fall. Ja. Det ska bli skönt. Det ska bli nice. Jag ska fortsätta driva där inne. Mm. Och jag ska filma. Mm. Det är jätteroligt, alltså det går så bra för kanalen nu så att jag vill bara filma och filma och filma och filma och redigera. Ja, det är skönt, det är kul. Skitkul. Sen ska vi elda upp den här skiten också någonstans. Ja. Vi får se vad vi gör om vi tar kanske, när jag revet ut typ allt, samlar det en hög och elda upp det då. Mm. Så blir det liksom en brasa som man inte behöver elda. Kolla, hon är lös. Oj. Jag tror hon inte fattar det. Hon har bara gått iväg lite såhär. Tror att... Hon trodde att hon hade jättelång lina idag kanske. Hon kanske trodde att hon hade löplina. Ja, hon löper idag. Nej, inte idag. Hon löper nu rätt länge. Hon blöder rätt mycket också så det är skitjobbigt. Hon får ha trosor och bindor och grejer. Så hon fick hänga med hit och så får hon sitta bunden. Bindor? Bindor jag henne nu eller? Jävlar vad du blev fyndig helt plötsligt. Ja, där kanske hon sitter hårdare. Gimfej. Det är för högt upp. Gila. Men hon löper, hon hör inget då. De hör inget, när man löper så hör man inget. Det är precis som tjejer när man har mens. Gila. Man vill inte höra. Det är faktiskt ett typiskt tecken när tikar löper att de blir döva. Mm. De vill inte lyssna. Gila, kom! Kolla, hon lyssnar inte på mig heller. Du bara står där i din egen värld. Har det varit hund här? Ja. Ah, var det en hane? Det var den här bruna stora eller? Nej, det var liten. Det luktar gott i alla fall. Känns det bra då? Nej. Inte? Jo, det känns klart, känns bra. Ja.
skönt. Det är lite lättare att riva när man har en bra tigersåg bland annat. Ja, just det. Vi var ju köpte verktygskit till dig. Mm. Vi får gå och visa vad du köpte för något. Är det här? Perfekt. Lite sånt bra att ha. Slagborrmaskin. Skruvdragare. Fine kallar jag det. Multimaskin liknande. Ja, fine är det. Cirkelsåg. Sen är det en tigersåg och en knackare där inne också. Mm, nice. Ja. Lätt att arbeta. Ja, det är det. När man har grejer när man behöver. Ja. Rakt ner så. Någon som vill ha, kom och hämta. Jag har också fått köpa skor med spiktramp och jag försöker hitta till Millan också som inte är allt för dyra. Hon kommer inte behöva använda dem lika mycket som oss som kommer springa i bygget så, men hon kommer också vara där, därför kommer vi vilja att hon också har spiktramp. Så är det någon som har tips på billiga skor att beställa eller köpa till barn med spiktramp, gärna stålhätta, så kommentera. Ja, så jag ska köra igång och tömma här och jag hoppas att jag får tömt allt idag. Det hade varit jätteskönt att bli färdig så att jag inte behöver tänka mer på det sen. Gilon får sitta kvar där ute vid bilen så länge. Här är alltså sjukt mycket mer brädor än vad det ser ut att vara. Jag har ju tätt typ knappt hälften nu. Och sen är det isolering som ska slängas ut. Och de här stora gamla väggarna som har skilt av antagligen gamla boxar innan. De sitter rätt hårt. Så jag får kämpa på. Men det är rätt mycket. Hej. Hej. Det är bra. Ja, fast det tar aldrig slut. Nej. Alltså det ser ut som om det var typ inte alls så mycket. Och jag har redan gått jättemånga runder. Och det är typ knappt hälften. Men jag har börjat lägga upp det så. Och så är de så långa kan jag lägga jag rakt över så att man kan ta många på en gång. För det är svårt när man ska ta dem där upp i famnen. Då får man inte med sig dem. Men du får inte loss. Alltså, hur sitter den? Den sitter jättehårt. Det är säkert bara nedstucken. Tror du? För den går ju att rubba i alla fall. Men den där... Jag försökte dra i den, men den sitter stenhårt. Lurad. Nej, skojar. Jag tyckte den satt jättehårt, men jag drog så mot mig. Oj, ja det gick ju lätt ju. Tack för hjälpen. Den där är nog så rätt tung. Ska vi hjälpa så att ut med den kanske? Det är verkligen inte.
massvis med grejer. Då avrundar vi denna videon för idag, så ska vi köra hem och käka och hämta barnen. Men hoppas att ni gillar den, så glöm inte då att ni måste gilla, dela, prenumerera och så sprider vi detta till alla. Så får ni ha det gott. Ja. Hejdå.